God morgon mina vänner och hjärtligt välkomna till sjätte avsnittet här i fjärde säsongen av Grötrapport med mig, Hjalmar Nordén. Som ni ser så har jag min asfeta Jägermeister-scarf på mig. Jag är så sjukt sponsrad av dem. Och jag spottar mig i knät när jag säger sponsrad, för att det är ett sånt ord. Jag har lärt mig att spotta på mina musikalutbildningar. I alla fall, så här är det. Jag tänkte att jag skulle fylla i lite grann om vad det som händer. Jag ska ju spela på Skokloster slott. Ute vid Skokloster. Som ligger nära Uppsala i Uppland. Och vi ska spela en mordgåta där. Som är jäkligt kul faktiskt. Vi kommer vara 8 skådespelare. Och det börjar med att publiken leds in i ett rum. Där de får reda på att ett mord har begåtts. Och sedan kommer de delas upp. Så att skådespelarna går iväg 2 och 2. Eller ja, de går iväg en och en. Men sen så möts de 2 och 2 och har enskilda möten i de olika rummen på slottet. Och publiken blir liksom uppdelad, så alla får inte se allt. Och efter varje möte får man bestämma själv vem man vill följa efter till nästa möte. Vilket blir ett jäkligt coolt upplägg. Och jag håller på att jobba där med manuset. Och tränade igår med Sandra som jag ska spela mot. Jag repade mot henne, och alltså den här rollen som jag ska spela är fantastiskt rolig. Han heter Carl Gustav och han är en antikvariehandlare. Allt det här utspelar sig på 1820-talet och Carl Gustav har just kommit hem från en resa till Egypten. Men han trippade ganska mycket där och blev ganska opiumberoende. Och från att ha varit en logiskt tänkande, ganska smart kille, så är han numera... Han har ett väldigt kort fokus och han talar sina tankar. Och han vet inte riktigt vilka som är hans egna tankar. Så när han talar så tänker han ibland att det är som... någonting som han har tänkt. Alltså den här rollen, den är så jäkla rolig. Vi kommer bara spela 4 föreställningar i september. Och jag kommer bara spela 3 av dem tyvärr. Den första är spelas av originaluppsättningen. Så vi ska få en chans att titta på den. Eftersom jag har väldigt få reptillfällen. Och sen så ska jag köra då 3 föreställningar. Anledningen till att vi inte fortsätter sen är för att slottet blir alldeles för kallt. Och mörkt. Vi ska se om vi hittar ett vinterslott och fortsätta spela i, annars så kommer vi köra vidare till våren antagligen. Och jag hoppas vi hittar ett vinterslott, för det är en jävligt ball föreställning. Och det är en trevlig arbetsgivare, Comedy Art Theater AB heter de. Börjar spela sådana här grejer i Göteborgstrakten och flyttat, eller har spritt sig till Skåne och nu även då på väg till Stockholm. Och det är en jävla trevliga kille där. Eller ja, det är bara jag träffat en av dem, men han är väldigt trevlig, så att det är... något projekt som jag verkligen ser fram emot och hoppas att det kan bli mer av. Ja, jävla bad. Så ska jag också fylla i min gårdagens dröm då. Att när jag var nere på de här 2000 meterna under havet. Och det bibliotek som jag då såg där, det var alltså utan väggar. Det var ett bibliotek som bara var upplyst där nere och folk gick omkring fast det var i vattnet. Och jag snorklade ju fast på 2000 meters djup. Och jag fattar inte riktigt hur det funkade. Men det var ju en jävla grym snorkel alltså. För att den var bara så här kort. Men ändå nådde den 2000 meter upp till ytan. Shit. Fan, jag måste skaffa en sån snorkel. Sjukt bra. Och där nere så våra guider som red på sina jättehajar. De fick också sällskap av massa avlånga. Ludna fiskar som såg ut som typ afghanhundar. Fast de var mer ludna som afghanhundar. Och sen så var de avlånga som ålar. Som Falkor i den oändliga historien. Fast utan ben typ. Och de var så mysiga och mjuka. Och så simmade de så här runt varandra. Och man var tvungen att peta isär dem lite då och då. För att de bara ville mysa med varandra. Och, det var större risk. Att om vi blev angripna av någon stor fisk där nere. Att alla de blev uppätna på en gång. Om de var i en grupp. Så därför var jag tvungen att sära på dem. Ja du. Fina drömmar. Jag minns inte riktigt vad jag drömde i natt. Det var något om en fågel och någon människa. Men. Nej. Jag återkommer. Med vidare drömrapporter. Nu önskar jag er en superb trevlig dag.
Nu ska jag ha roligt.